26 år. Laxfallet spelas in en tredje säsong i Sandviken. Han går på dagis och där gillar han vara ute och leka med kompisarna. Och då är Gunga en favoritsysselsättning. När Max är hemma då tittar han gärna på film och spelar tv-spel. Han tänker sig en framtid som hockeyproffs i Brynäs och sen bär det här av över Atlanten till NHL. Idolen i Brynäs är Kalle Järnkrok och så Hampus Eriksson i U16. Max Hittonen. Max Hittonen! Från Brynäs studerar den här kvällens minifärgen som heter Linus Hedin.